Hej och välkommen till en introduktion om allmänna handlingar. Jag heter Carolina och i den här presentationen lär du dig vad allmänna handlingar är, vad offentlighetsprincipen innebär, vad diarieföring är och en hel del annat som är bra att veta. Agenda. Vi går igenom 6 punkter. Vad en allmän handling är, varför man ska registrera, organisationens diarium, vad ett ärende är, informationshanteringsplanen och till sist hur man hanterar begäran om allmänna handlingar, sekretess och pappershandlingar. Kapitel 1. Vad är en allmän handling? Vi börjar med begreppet handling, något som innehåller information. Ett dokument med text, en ljudinspelning, ett foto eller en databas. Formatet spelar ingen roll. Det är förekomsten av information som räknas. En handling som förvaras hos organisationen är allmän om den dessutom är upprättad, organisationen har själv skapat den, inkommen, alltså inskickad till organisationen av till exempel en vårdnadshavare, en annan organisation, en privatperson eller ett företag, eller utgående, skickad till någon utanför. Mycket av informationen är alltså allmänna handlingar och de måste enligt lag hanteras särskilt. Det styrs bland annat av tryckfrihetsförordningen, som är en grundlag, och av offentlighets- och sekretesslagen. Man måste hålla ordning på dem och lämna ut dem till allmänheten vid förfrågan. Kapitel 2. Varför ska man registrera? Flera lagar säger att man måste hålla ordning på sina allmänna handlingar och bästa sättet är att registrera dem. Offentlighets- och sekretesslagen beskriver hur och GDPR styr specifikt hanteringen av personuppgifter. Men varför? Jo, man måste kunna hitta informationen igen. För ens egen skull. Vad står i avtalet med leverantören? Vad beslutade verksamhetschefen för 15 år sedan? Och för offentlighetsprincipens skull. Allmänheten har grundlagsskyddad rätt att ta del av allmänna handlingar och man måste lämna ut dem genast eller så snart som möjligt, så man behöver hitta dem snabbt. Justitiekanslern begär dessutom varje år ut en lista över alla diariers öppna ärenden. Och en verksamhet som har koll på sin information blir helt enkelt effektivare. Ingen tid går åt till att leta eller göra om. Kapitel 3. Organisationens diarium. När man registrerar allmänna handlingar gör man det oftast i ett diarium. Helt enkelt ett register för allmänna handlingar. Att registrera där kallas att diarieföra och ett modernt system för detta är Fortdocs. Diariet är också ett redskap för insyn och ett vittne på hur organisationen skött sitt arbete. JK-listan är listan över öppna ärenden som justitiekanslern årligen begär ut. JK granskar till exempel om ett ärende tagit otillbörligt lång tid att handlägga. Kapitel 4. Vad är ett ärende? Ett ärende är en specifik arbetsuppgift eller aktivitet. Till exempel, en elev ansöker om studieuppehåll. Ärendet börjar när ansökan kommer in, en handläggare utreder och ärendet avslutas med ett beslut. Hela processen är ett ärende. En ny ansökan nästa termin eller en ansökan från en annan elev, även samma dag, blir ett nytt ärende. Varje ärende får ett unikt ärendenummer eller diarienummer. I varje ärende finns handlingar, alltid minst en, och alla handlingar i samma ärende får samma diarienummer. Annars försvinner den röda tråden. Det som tillför ärendets sakuppgift ska registreras. Skickar eleven ett mejl och tar tillbaka ansökan påverkar det utgången och då måste mejlet diarieföras. När inget mer tillkommer markeras ärendet som avslutat. Det här handlar om transparens och rättssäkerhet. Man ska kunna se hur vi gått tillväga. Det är inte bara viktigt att det blir rätt,
utan att vi gör rätt på vägen dit. Diariet är vittnet. Kapitel 5. Informationshanteringsplanen. Hur vet man om en handling ska diarieföras, registreras i ett annat system eller inte alls? Svaret hittar man i informationshanteringsplanen. Första kolumnen är processkod som klassificerar handlingarna. Allt med samma kod hänger ihop. Allt som börjar på 2 handlar om att tillhandahålla verksamhetsstöd. 2.5 är hantering av anställningar. Och 2.5.1 är inrätta och tillsätta anställningar. Nästa kolumn visar handlingstypen. Kolumnen förvaring visar systemet. Står det Fortdocs ska handlingen diarieföras. Står det ett annat system så behöver den inte diarieföras i Fortdocs. Kolumnen bevarande visar om handlingen ska bevaras, finnas kvar, eller kan gallras, alltså raderas. Vill du gallra något så ska det göras av er dokumentsamordnare eller arkivarie. Kapitel 6. Begäran om allmän handling. Offentlighetsprincipen innebär att allmänheten har grundlagsskyddad rätt att ta del av allmänna handlingar. Någon kanske vill se ett beslut från verksamhetschefen, e-post eller namnen på de som sökt en tjänst. En begäran kommer oftast till registrator eller arkivet, men kan komma direkt till dig. Man måste hantera den genast, eller så snart som möjligt. Det står i lagen. Man får aldrig fråga vem som begär ut handlingarna eller varför. Enda undantaget är om handlingarna innehåller sekretesskyddade uppgifter. Då kan identifiering krävas, till exempel för en part i ärendet eller inom forskning. Innan något lämnas ut görs alltid en sekretessprövning. Det kan röra enskilds hälsa eller en pågående upphandling. Som handläggare ansvarar du för att prövningen blir gjord i dina ärenden. Man måste alltid kunna lämna ut på papper, på plats i sina lokaler, gratis eller som papperskopior. Digitalt är möjligt om det är lämpligt, men frivilligt. Kan handlingen inte lämnas ut måste man alltid erbjuda ett överklagbart beslut så att en annan instans kan pröva det. Kapitel 7. Handlingar på papper. Det mesta hanteras digitalt idag, men originalhandlingar på papper, som ett underskrivet avtal, måste skyddas från brand, vattenskador och obehöriga. Märk pappershandlingar med diarienummer, processkod och datum så att man vet var de hör hemma om de kommer bort. Post utifrån ska stämplas med ankomstdatum. Det datumet måste med vid diarieföringen. När du är klar med handlingarna, lämna in originalet till registrator för arkivering. Då står det skyddat och är lätt att hitta. Vill du fortsätta arbeta med materialet, behåll en papperskopia. Tack för att du lyssnade. I nästa del av utbildningen tittar vi närmare på Fortdocs.